Jag är Jona Lundqvist. Jag är 16 år och jag bor i Österbotten. Och jag drar en kurs som heter Multisport för 7-10-åringar. Och det är som en klubb där vi tränar och gör olika aktiviteter och lekar och har kul, liksom. Det som gör mitt jobb meningsfullt, det är nog att jag får vara med och hjälpa barnen att utveckla såna här liksom motoriska färdigheter och också att bli hälsosamma och träna. Det är ju jätteviktigt. Och också sociala färdigheter, att lära sig samarbeta och jobba som ett lag och såna här grejer. Och nya kompisrelationer. Det är nog det som gör mitt jobb meningsfullt, ska jag säga. Det bästa med mitt jobb tycker jag är själv en person som tycker jättemycket om att vara igång och träna. Så att få se barnen liksom få göra något de tycker är kul tillsammans med andra människor, det tycker jag är jättekul. Jag älskar verkligen den miljön där man bara liksom allihopa gör något de tycker om och vi tränar och vi kör hårt och vi försöker och liksom det är det bästa med mitt jobb.